Ja, men du gör det. Vad har varit roligast den här veckan? Alltså jag tycker det är roligast. Det är klart det är så himla kul att stå på scenen när man väl ska upp och ställa sig inför alla. Men ja, jag älskar det. Ja, men det är så kul och jag älskar mitt team så mycket. Vi har så roligt, alltså verkligen. Så ja, det tråkigaste är att inte få hänga med dem faktiskt, tycker jag. Ja. Får se dig nästa gång då? Ska du fortsätta? Ska du in i studion eller får vi se dig? Det blir lite singelsläpp och sådär, det blir det. Så det är bara att fortsätta, för nu har man visat upp sig. Och nu har alla fått se en. Så nu är det bara att köra. Jättehärlig plattform. Ja. Grattis, den är jättefin. Tack, tack så jättemycket. Svår fråga, hur känns det? Det känns jättebra, jag är faktiskt jätteglad och nöjd. Trots duell och allt det här tävlingsmomentet så är jag glad för det jag har gjort. Faktiskt, ärligt talat är jag jätteglad. Tror du någonsin du hade chans mot Felix? Absolut, självklart. Jag tror det var en jämn duell. Felix är jättebra. Våra låtar tycker jag båda är väldigt bra. Men det är tufft för han är duktig. Ja, det tyckte vi också tidigare i veckan. Det är synd att ni hamnade i samma duell. Ja, det var det. Verkligen. Det är två starka bidrag. Och nu provar du jackan då som du pimpade för några veckor sedan. Visst passar den bra? Ja, visst gör det. Det är ja. Synd att du inte får behålla den. Ja, det tycker jag med. Jag får väl köpa loss den. Ja. Den blir dyr. Tack ska du ha. Lycka tack. Till. Tack. Kolla vad som låg där. Nej, men det är lite blandade känslor. Det är såklart man ville gå till final. Det är klart. Men jag var beredd på det här att det fanns en chans. Att man skulle känna så här liksom. Det är så, det är SLS mot en väldigt bra artist, fantastisk artist med en jättebra låt. Så att jag visste att det skulle vara svårt, men jag är jättenöjd med att ha varit med i Mello. Bara det är jättestort och jag fick gå till andra chansen och köra låten igen. Så att jag tar med mig de positiva känslorna med mig kväll. Vad är det roligaste du har varit med om den här veckan? Är det att stå på scenen och dela med dig om hela? Jag måste nog säga att det roligaste de här veckorna, det har varit att lära känna alla fantastiska människor runt om som jobbar bakom scenen och liksom med produktionen och bilden och ljudet och alltså, de som är i trivseln och lagar mat. Det, alltså, alla är så himla glada här. Alla, man märker att folk som jobbar, alltså alla som jobbar med Mello, alla trivs och uppskattar sitt jobb. Så det har varit fantastiskt. Jag har fått så många nya vänner så att jag hoppas att jag får göra det här igen nästa år. Jag hoppas vi är med. Ja, ja. Men du, vad får vi se dig här nästa? Vad ska du hitta på nu? Nu ska jag bunkra in mig i studion, tänker jag. Skriva nytt material. Jag vill släppa en uppföljare nu innan sommaren. Och så ser jag fram emot en sommarturné. Så att det är det. Nej, men det var typ bästa publiken på turnén. Det var så väldigt... De var väldigt med. Jag tror också när det blir lite mindre så här så manus och sånt hörs mer och man hör mer, man är med mer på ett annat sätt. Men jag reflekterar också, jag tänker att publiken är så taggad när det är första gången de är här. Ja. Vet, det blir verkligen så, det märks ju hela stan. Liksom. Ja, verkligen. Ja. Nej, det var en kanonkväll, vi åkte bara med publiken. Och, ja. Jag tror också det att det åkte ut folk hela tiden, det blev ett bra tempo i det. Det hände mycket. Det var över 6 miljoner röster, så att det var ju mycket, mycket röster. Är det 6 miljoner? Ja. Så det är jätteroligt. Hej! Du, nu kommer det bli jätteglädjigt. Det är precis det jag vill. Det var det du ville, Janne. Kan jag bjuda på lite till? Men du, nu kör jag inga sportfrågor här nu. Då. Nej, vad härligt. Vad är det roligaste här ikväll nu då? Men det roligaste, det allt var ju det roligaste egentligen. Men det absolut roligaste, det måste ändå vara... öppningsnumret som vi gjorde, att vi liksom tillsammans med David fick showa lite, fick visa att så här, ja, men det kan finnas lite attityd, men det är ändå hjärtligt liksom. Det var sinnessjukt kul. Vad säger vi om den här publiken då? Nej, men, märks ju att det är första gången ja, i men det gör verkligen det. Och jag sa det till en annan här, det känns verkligen som att vi i varje stad säger att ja, men den här publiken var det bästa. Men Kristianstad-publiken var verkligen det bästa. Men jag tycker så att det märks hela stan. Du går 10 meter så kommer det till en butik. Alla är taggade, ja. Och det är bakelse på tister och mycket folk på Stora torget också. Ja, jättekul verkligen, jätteroligt. Men du, hur många gånger säger man glitter under den här senaste sändningen? Jag måste nästan... Vad tror du? Ska vi lägga ett bud?
Du. Jag tror, jag menar, om man räknar med det här inslaget som vi hade också, där jag bara sa glitter. 14 gånger, det räknar jag. Ja, det var 14 gånger. Jag älskar att ni räknar det. Jag älskar det. Men jag, ja, men då är det nog uppemot 30 gånger skulle jag säga. Ja, det kan nog vara. Ja. Ja, jag får hem och räkna. Ja, det får du göra. Jag ska också göra det. Det blir väldigt spännande. Du, tack snälla för idag och lycka till inför nästa vecka. Ladda om och glittra av. Glittra av dig med. Ja, ja, ja. Det är väl det här får vi. Tack. Kolla, kolla, kolla. Det känns bra. Alltså så här, jag fick höra nu att det var otroligt, otroligt jämnt. Sen om jag vet inte om jag blir glad eller ledsen av att höra det. Men nej, jag fattar. Det är klart att det var nog ett snubbla på målsnöret ändå. Men jag är jättenöjd. Alltså jag har fått göra Mello, jag fick gå vidare. Jag har fått så mycket härliga människor som hejar på mig och boostar mig. Vilken publik här. Ja, det har varit fantastiskt. Jag känner mig väldigt, väldigt väl välkomnad in i den här branschen. Och jag är glad att folk har liksom tagit emot mig så bra. Vi har ju en stark jantelag i Sverige som säger att du kan bara göra en sak och jag vill göra allt. Jag ser fram emot att utveckla mig själv, alltså mer inom musiken. Alltså du vet att så här, när man längtar efter att liksom, jag vill lära mig själv, känna mig själv mer. Och när jag gör det, då tror jag att det kommer bli ännu bättre. Ser det här näst tror du då? Är det inne i studion nu eller är det skriva? Oj, vad som händer nu? Vi har ju vår YouTube-kanal som är väldigt, den kommer vi satsa på. Ja, där kan vi få följa det. Så det blir det och sen så kommer jag göra spelningar i sommar. Så det blir spelningar och studion. Vad roligt, vi ser jättemycket fram emot att se dig. Tack så mycket, ja men tack. Stort lycka till. Tack så mycket. Vilken insats. Ja, tack. Tack, det är riktigt underbart. Kändes det när du stod där uppe? Det var ju verkligen avskalat här, men också väldigt intimt. Väldigt intimt och det var så pass emotionellt den här gången också. Så att jag höll nästan på att glömma bort lite ord och så. Men det är helt av känsla liksom och att jag lever in. Jag är så himla glad att folk lyssnar på låten på Spotify och rösta vidare med Mello. Jag försöker tre gånger nu. Ja, fantastiskt. Tre gånger, så det känns så himla bra. En vecka nu då till Friends. Ja, det är på't igen alltså. Ja, det är på't igen. Hinna andas och dricka 3 koppar te och fira lite ikväll. Lite firande ikväll, sen blir det honung, ingefära, citron, allting på igen. Jag måste sova lite och sen på't igen. Vem blir det största hotet nu då? Jag vet bara vem som största kärleken blir och det är jag och Benjamin och vi kommer ha så himla kul och jag är så glad. Det var liksom en stor anledning som jag stod och tänkte på där. Jag bara, jag kanske åker ut så bara, nej jag ska fan gå till final för jag och Benjamin ska hänga. Och jag vill göra det här igen och jag vill göra det tillsammans med han och han har varit ett stort stöd för mig under dark times liksom. Så att gud jag är emotionell. Ja men det känns så, det känns jättebra och det är så jävla. Det känns jätteskönt att vara friends.